Snacka som du vet, men du f***ar som du vet. Liksom, vad är det i den jävla scenen, va? Och vad gör den jävla drinken, va? Sen är det inte med! Det enda du ska göra är att trycka på den där jävla räckknappen och vara med, va? Vad är det för drink du ska göra? Idag ska vi faktiskt hedra skapandet av videon och låten Mimosa. Så. Så. Därför har vi självklart lite kava. Och jag väljer äppeljuice för att jag är lite sån här stjärnskärligare som gillar äppeljuice. För i helvete. Här! Vad är det? Det här är i princip allting man behöver för att göra den fetaste remosa man kan tänka sig. Och då tänker jag också på inte bara på smaken, utan jag tänker också på utförandet. I dessa väldigt tydligt ståndtagande till muggarna, va? Så det är också en viktig del av hela den här upplägget, va? Oj, va? Någon gång. Man fyller koppen med otroligt mycket is. Ibland är det väldigt mycket is. Okej. Då är vi på Campo Viersol då, in på den här jäveln. Den här jäveln finns på varenda jävla bolagen. Hittar du inte den här gjort det bra, då är det fan inte corona längre heller. Nu har jag tappat den här gången, så jag tänkte att den skulle hoppa ut av sig själv, men det gör den inte. Men vi sprätter upp den i taket. Så gör det? Ja. Lite så här snyggt. För att fira släppet i framgång, tid, framtid. Förtid. Aj! Mm, nice. Som restaurangson. Bam. Mimosa. Sa. Vi hade kanske sagt hokus pokus eller något. Ja, ska man mäta här då på de här ändarna sen på regnbågen. Och jag brukar köra 50-50 eller jag lärde det som barnsben, vet du. Det lär vi fylla på lite där. Upp till röda där. Ja. Så dagen till ära. Och vi lite hallon. Fan, är det med dig, Carl? Bara 3-4 skak. För skakar man den här lite för mycket, då blir det som kräm. Bam. Bam. Och låt den släpp för fredag. Så in och följ mig. Far in this bitch, ont i magen och shit. Mimosa sasa in this bitch, ballen och shit. Tiden folk får vänta sig att veta. Såklart jag rymmer båda.